Vad är en räntefond? I den här videon kommer jag förklara dels vad räntefonder är, vad de innehåller, hur man tjänar pengar, risken att förlora pengar på dem och vilka typer av räntefonder som passar vem och varför. Vi börjar med vad en räntefond innehåller. De innehåller obligationer. Och de innehåller inte en obligation, utan de innehåller flera stycken obligationer så att man diversifierar. Och nu kanske du tänker, vad är en obligation? Och Det är en jättebra fråga! Så låt oss kika på vad en obligation är. Det är ett lån. Säg att eh, du lånar ut till ett företag. Säg att det är Volvo. Ja, Då säger de att eh, “ge oss 97 kronor idag, ja, det kostar 97 kronor för dig”. Då kommer de om ett år ge dig tillbaka 100 kronor. Så du ger dem 97 kronor idag, men får 100 kronor nästa år. Man kan säga att du får ett 3% ränta. Det här är vad en obligation kan vara. Men man kan ju också göra det lite mer komplicerat. Vissa har löptid på flera år. Alltså att man får tillbaka sina pengar, inte om ett år, kanske två år, tio år. Och vissa betalar ut lite pengar under tiden man väntar tills man får tillbaka hela lånet. Det här kallas kupongränta. Så förenklat, obligationer, det är att du lånar ut pengar idag och får tillbaka mer pengar, så att du tjänar lite pengar på det, i framtiden. Och det är obligationer i ett nötskal. Men nu kommer vi till det kanske färre känner till hur obligationer påverkas när räntan går upp och ner. Och det är inte självklart alls. Men vi tar ett exempel. Okej, okay. det här är en obligation vi hade som förra exempel. Den kostar 97 kronor och vi får 100 kronor om ett år. Men jag behöver faktiskt inte vänta ett år på att få tillbaka en del av pengarna. Jag kan hitta nämligen en annan person och säga “du, jag har en obligation. Om ett år får du 100 kronor för den. Skulle du kanske vilja köpa den av mig för 97 kronor?” Ja, absolut. Då är det någon annan som har obligationen. Det här innebär att man kan köpa och sälja obligationer på börsen. Obligationer handlas hela tiden fram till dess att obligationens löptid är slut och man får tillbaka pengarna plus ränta. Så hur påverkar räntan obligationers pris på den här andrahandsmarknaden? Okej, okay, vi har den här obligationen, nu har vi gått igenom den ett tag. 97 kronor kostar den, den ger oss 100 kronor om ett år. Det är ungefär 3 procent i ränta. Sen händer det någonting. Riksbanken höjer styrräntan. Nu vill ingen låna ut till 3% till ett sig företag, utan man kanske vill ha 5%. Nästa bolag som vill alltså låna pengar, de måste kanske göra det till 5% ränta. Ja, då kan de inte ställa ut sin obligation för 97 kronor som den här utan de kanske måste ställa ut den till 95 kronor. Och om man är lite klips kan man notera att okej, okay, sett de här har lika mycket risk och de ser likadana ut annars. Varför skulle någon vilja köpa den här för 97 kronor när den går att köpa den här för 95 kronor? Man får lika mycket tillbaka om ett år. Ja, ingen är svaret. Och därför så kommer de som vill sälja den här obligationen behöva sänka sitt pris till 95 kronor. Med andra ord, när räntan stiger, då faller obligationer. Räntan upp, obligationer ner. Men vad händer om räntan varken går upp och ner längre? Den har gått upp och sen så är den på samma nivå. Ja, inte så här jättemycket kommer hända mer än att man får 5 nu. Men vad händer när räntan inte går upp utan ner? Ja, okej, okay. nu är man vill att låna för mindre i ränta. Ja, då kan man höja priset på obligationerna. Ja, Nu får man inte kanske 5 utan man får 2 Men det är lugnt. Räntan har gått ner. Räntan är så låg så att så här, får vi 2 på att låna ut pengar, ja, vi gör det. Ja, då stiger värdet på obligationer. Så, ränta ner, det gör att obligationer stiger i värde. Och det finns massor av olika typer av obligationer. Vissa obligationer, ja, det är som de vi har pratat om. De ger tillbaka pengar efter bara ett år. Vissa, Kanske vill ge tillbaka pengarna efter tre år. Vilken av dessa har högst risk och vilken har lägst risk? Den som har längst löptid, alltså det tar längst tid innan man får tillbaka sina pengar plus räntan, den har högst risk. För under den här tiden man väntar på pengar, då kan se att det här är ett företag, kan de gå i konkurs, de kan få svårt att betala sina lån. Det är mer riskfyllt om vi ska få tillbaka pengarna om tre år än om den här obligationen skulle gå ut imorgon. Så, imorgon överlever bolaget troligen till. Om tre år? Ja, men det är lite mer frågetecken. Så ju längre löptid, desto högre risk brukar det vara. Och dessutom, förutom att det finns risk att företaget går i konkurs, tänk också vad händer om räntan går upp eller ner? Vi har ju gått igenom. Går räntan upp, då brukar obligationer tappa i värde. Det är större risk att räntan hinner gå upp någon gång under de här tre åren, än om vi får tillbaka pengarna imorgon. Men om det inte är imorgon, säg att det är inom ett år, då är det ändå klart lägre risk än tre år. Och så här funkar det på obligationer. Är det längre än ett år, då kallas det för långa obligationer. Är det däremot ett år eller kortare, då kallas det för korta obligationer. Så nu vet ni, långa obligationer, mer risk. Korta obligationer, lägre risk. Men det handlar inte bara om hur lång löptid en obligation har. Det handlar också om vem det är man lånar ut pengar till. Är det till Volvo, då är det en företagsobligation. Svenska staten, för svenska staten lånar också pengar. Då kallas det för statsobligation. Och generellt sett, ett företag som Volvo är ju mer riskfyllt att låna ut till för det finns en risk vad man än tycker och tänker. Alla företag har en risk att gå i konkurs. Det finns en sån risk. Men i Sverige, vad är risken att Sverige skulle gå i konkurs? Ja, det är extremt låg och därför brukar man säga att statsobligationer är klart mindre risk i, men företagsobligationer är mer risk. Men! Ofta får man större förväntad avkastning när man tar mer risk. Så Företagsobligationer de har ofta en högre ränta än statsobligationer. Och det behöver man känna till. En nackdel med obligationer det är att det kostar väldigt mycket för att investera i en obligation själv. Det kan kosta liksom en, miljon, en och en halv miljon. Så Istället så brukar olika fonder, som är räntefonder, köpa upp flera obligationer i en korg och så kan man investera via fonder istället. Och det är nog det vanligaste sättet för vanliga sparare att investera i obligationer. Det kallas räntefonder och de hittar ni i vår fondlista. Och Då kan ni klicka på fondtyp och så väljer ni ränta. Då får ni bara våra räntefonder. Nu kikar vi på en fond vi är intresserade av. Och nu ska vi använda alla våra kunskaper vi har haft hittills för att analysera om den här fonden är intressant för oss eller inte. Så vi börjar med att se vad är den heter? Den heter Spiltan Räntefond Sverige. Ofta kan man i namnet veta vad det är för typ av obligationer de har. Heter det att det är en nånting, nånting kort räntefond? Ja, men kort, Det innehöll korta obligationer, korta obligationer. Det är de där obligationerna som var att löptiden är mindre än ett år. Ja, okej, ja, men då vet vi det. Men det står faktiskt inte det i det här namnet. Så vi måste ta reda på lite mer för att veta vad är det är vi investerar i. Då klickar man på sammanfattningen och får fram den här rutan. Och här står det faktiskt att de investerar framförallt i företagsobligationer och företagscertifikat. Företagscertifikat är ett annat namn för företagsobligationer men kort löptid. Samma sak. Och här står det också att det i genomsnitt är en räntebindningstid på maximalt ett år. Nu lyssnar vi noga. Genomsnitt maximalt ett år. Det betyder inte att de investerar bara i korta obligationer. De investerar i genomsnitt i både långa och korta obligationer. Genomsnittet av de korta och långa blir ett år. För att vi vill ta reda på vad de faktiskt innehåller, då kan vi titta här på fördelning. Då står det långa ränteobligationer 77,4% kort ränta 22,6%. Och troligen är det för att samla man ihop dem, se vad löptiden är, tar genomsnittet, då ska det vara max ett år och det är det som är Spiltan Räntafond Sverige. Sist men inte minst, kolla till avgiften. Och den står här borta. Avgift är alltid viktigt, men kanske extra mycket när det handlar om en räntefond. För räntefonder förväntas inte avkasta lika mycket som aktier. De har ju lägre risk ofta, men för det får man en förväntad avkastning som är lägre än aktier. Det betyder att skulle avgiften vara väldigt hög så kan den äta upp en väldigt stor del av en förväntade avkastning och det behöver man se upp för. Som vanligt har vi också risk här nere som man kan hålla koll på. Det är en sjugradig skala. ett är lägst risk, sju är högst risk. All right. Nu vet ni vad en räntefond är. Ni vet att de innehåller obligationer och det finns olika obligationer. De som är långa och korta. De långa har mer risk än de korta. Och Det kan också vara företagsobligationer och statsobligationer. Företag var mot företag. Statsobligationer var mot länder som Sverige och länderna har lägre risk än företagen. Och sist men inte minst, räntan går upp, missgynnar obligationer. Räntan går ner, gynnar obligationer på kort sikt. Det är vad räntefonder är. Nu vet ni hur ni hittar dem. In på Nordnet Academy och lär dig mer om börsen.